Jag önskar er varmt välkomna hit till ett nytt samtal med. Henrik Karlsson heter jag och jobbar på Folk och Försvar med vår utbildningsverksamhet i vardags. Och jag har förmånen att få leda fler av de här samtalen som vi har här på Försvarshögskolan. Och då passar man ju naturligtvis också på att säga tack till Försvarshögskolan för att vi får vara här och tacka Försvarshögskolans studentkår som är de som gör det här möjligt i ett samarbete med oss. Så stort tack till er i kåren som är med och samarbetar. De här samtalen de var ungefär 30 minuter och vi ska försöka hålla ett samtal om något aktuellt ämne inom svensk försvars- och säkerhetspolitik. Och det har vi gjort och det hoppas vi att vi kan få fortsätta med här över en tid framåt också. Med den korta intron till vad vi ska göra så tänkte jag ge en ingång till dagens gäst. Och den ingången tänkte jag helt enkelt skulle få börja med en tanke om att den omvärld som vi lever i, eller den värld vi lever i, är i en snabb förändring. Och det påverkar också oss. Även om väldigt många nu verkar sluta sig och vända sig inåt, så är det ju trots allt så att det som händer runt omkring oss, det påverkar oss och det påverkar vår egen säkerhet där vi lever i den här delen av världen. Det här har förändrat vår politik och det har återigen realiserat att det finns ett hot mot även oss här i Sverige. Och det har realiserat ett återupptaget totalförsvar och det har återigen aktualiserat ett behov av att också upprusta vår förmåga att möta både väpnade angrepp men även mer differentierade hot. I tiden som vi lever i så möter vi angripare i en annan kontext än den traditionella, stora, mellanstatliga konflikten. Vi ser att konflikter landar in i en gråskala som både kommer vara inom den mera civila sidan som kan handla om information och cyber och påverkan, men också i den militära arenan. Och i den här gråskalan så befinner sig nutidens konflikter och där kommer också framtidens konflikter till stor del utspela sig. Och det här ställer nya krav på hur vi som samhälle möter och skapar säkerhet. Och Försvarsmakten har naturligtvis en avgörande roll för att se till att vi kan bli säkra även i en sån typ av icke-konventionell krigföring eller ett hybridkrig eller en ny konflikt. Och vem ska man då prata med den här typen av utmaningar med? Och då får man ju naturligtvis vända sig till den på Försvarsmakten som håller den här blicken, det här perspektivet som lyfter lite grann och funderar på hur förbereder sig Försvarsmakten, hur riktar vi in Försvarsmaktens verksamhet inför framtiden och framtida hot. Och det är Jonas Hagren som jobbar med det. Varmt välkommen hit. Tack så mycket. Och då tänkte jag göra så att jag tänkte dela upp det här samtalet i två huvudsakliga delar. Den ena tänkte vi kunde börja med som en fond, prata lite grann om Försvarsmakten här och nu och den omvärld som vi är i just nu. Och hur man ser på det. Och sen tänkte jag vi skulle fästa blicken på den nya tidens konflikt på gråzon och hur vi ska se och hantera det framöver. Så de två delarna tänkte vi kunna handla in i. Men med det sagt så tänkte jag nog att jag börjar nog i den här bilden att för ett antal veckor sedan så lämnade Försvarsmaktens ledning in ett nytt budgetunderlag till regeringen. Och i det budgetunderlaget så beskriver man att man behöver ökade anslag, även ökade anslag utöver det som beskrivs inom innevarande försvarsbeslutsperiod. Och man pratar om 6,5 miljard. För mig så är det väldigt, väldigt mycket pengar. Och min fundering blir naturligtvis, vad är det som har hänt och vad är det som händer i världen? Att vi ser det här nu. Vad ska de här pengarna användas till? Och hur ska vi liksom förhålla oss till den önskan från Försvarsmakten? Vad är det som har hänt? Ja, det där är en fråga. Om jag börjar med här och nu och var Försvarsmakten befinner sig så är sedan vi gick in i det här försvarsbeslutet 2016 så är det ju fullt tryck framåt i att leverera försvarsbeslutet. Vi har ju ökat vår verksamhet, övningsverksamheten är väl på en sådan nivå så att vi övar så pass mycket så som förband och vår organisation orkar med. Vi har flyttat fram positionerna tidigt, inte minst med att återigen ha militärt förband på Gotland ett år innan så att säga, att fattade beslutet, vilket är ju också en vilja då på dynamiken att vilja så att säga, ta initiativet och hela tiden vara lite mer proaktiv. Givetvis är det omvärldsläget som driver det här och osäkerheten har ökat runt omkring oss, men jag tror också kommunikationen runt vårt budgetunderlag och de 6,5 miljarderna
handlar också om att det är ju 6,5 miljarder som vi, det är ju en risk i princip. Där vi har medvetet lagt tyngdpunkten på att genomföra verksamhet. Samtidigt har vi också ett medvetet val att det är ett här och nu fokus i det här försvarsbeslutet. Så mycket av de delarna som handlar om materielunderhåll, vidmakthållande har ju så att säga inte så att säga, det har skjutits på framtiden. Så det är egentligen kanske den risken som Försvarsmakten pekar ut redan nu i budgetunderlaget, att om inte beslut fattas i den här försvarsbeslutsperioden så kommer vi att ha en växande skuld när vi går in i nästa försvarsbeslut som är 2020. Och det är väl lite där vi står. Det är en genomförbar plan, men den är sårbar. Ömtålig skulle jag kanske vilja, om man skulle uttrycka sig. Men vi ser att den kommer att hålla. Och i det så kom ju nu också de extra 500 miljonerna som vi då tillfördes för att kunna hantera en del av att vidmakthålla tillgänglighet. Det handlar också om att ha en ökad tillgänglighet innebär också att du kan ha en ökad så att säga, vidmakthållande del. Till exempel att tillföra luftvärnsresurser till förbandet på Gotland, öka övningsutvecklingen ytterligare där det går så att säga. Så det är den typen av frågor. Men vi märker ju också i och med att fokuset är så stort på det här försvarsbeslutet, och det finns ju så att säga, en uppgörelse runt omkring det som är väldigt politiskt. Det finns ju andra så att säga, politiska agender på vad man vill så att säga skicka för budskap runt om man har försvarsbeslutet havererat eller inte. Och det gör ju då att det som kanske innan i en sån här situation kanske inte hade varit lika stort uppmärksamhet kring att Försvarsmakten har i sitt budgetunderlag behov som är gäller materielförsörjning och vidmakthållande egentligen inte något nytt. Vi har ju så att säga en som till exempel materielutredningen ska ta om det så kallade materielberget som ligger där vi inte har investerat i förmågor. Så det är ju liksom lite här och nu. Samtidigt så pekar vi ju också ut i vår första perspektivstudierapport att om inte beslut tas i den här perioden så kommer den risken bara att öka. Och även kostnaden kommer att öka om man inte börjar så att säga, hantera det nu. Så det finns en del i det här också i detta. Skulle man kunna tolka det, för du säger omvärlden, och då tänker jag att i omvärlden skulle man kunna omsätta till att hotbilden förändras. Man skulle i alla fall kunna tänka sig det. Och en skillnad som händer i det här underlaget också är att Försvarsmakten skärper också skrivningen kring det militära hotet mot Sverige, där man tidigare har pratat om ett lågt hot eller ett osannolikt hot, och regeringen pratar fortfarande om ett osannolikt hot, ett angrepp mot Sverige. Men nu så beskriver Försvarsmakten att en konflikt i vårt närområde kommer med stor sannolikhet att också kunna innebära ett militärt hot och ett angrepp mot svenskt territorium. Mm. Är det här någonting som har liksom dykt upp nu, sen senaste underlaget lämnades? För det som är intressant är att det här kommer ju nu, mitt i en pågående försvarsbeslutsperiod. Nej, det är väl ingenting som har dykt upp nu. Det är inom ramen för att man bedriver perspektivstudien så kommer ju så att säga, den har ju sin så att säga sin givna stabsarbetsplan, om jag får uttrycka mig lite så här militärmässigt. Men återigen så gör ju det också att budskapen blir ju extra så att säga, förväntansgraden på att vad Försvarsmakten kommer att göra för bedömningar är ju väldigt hög. Vi har ju så att säga, redan i tidigare försvarsbeslut påbörjat, man har ju sett att det har ju skett en gradvis förskjutning av inte minst på hur den rysk militära förmågan har ökat. Och sen har ju det egentligen bara bekräftats ytterligare då att den ryska förmågeökningen fortsätter att öka, och vi bedömer också att den kommer fortsätta bortom 2020. Och i och med det så är det ju då så att säga ett förändrat omvärldsläge när det gäller den delen. Kopplat till det också så har vi de ökade osäkerheterna i inte minst då i Europa med Brexit. Vi har presidentvalet i USA med den politiken som Trump-administrationen kommer föra, som också påverkar oss. Du inledde med att man sluter sig inåt, men det kan ju vara en reaktion för att oavsett om man sluter sig inåt eller utåt så lever vi i en globaliserad värld. Och det är lite där man ser effekten, att det påverkar, det blir konsekvenser för, även i vårat område, andra delar. Så det är liksom lite där vi sa. Jag känner inte att det borde vara en överraskning att Försvarsmakten beskriver omvärlden på det sättet vi gör.
Det har beskrivits tidigare, det är egentligen när media eller man väljer att kommunicera det utanför Försvarsmaktens del. En del av detta är ju kommunicerat givetvis även internt då, men det blir ju så att säga den här, jag ska inte säga en mediebubbla ibland, men ibland så har det här byggts upp att det plötsligt har blivit osäkert. Nu säger Försvarsmakten här, det kan man ju faktiskt spåra i underlagen, att Försvarsmakten har gradvis redovisat den här typen av utveckling. Mm. Utan det blir ju egentligen när man också är mottaglig. Mm. Skillnaden, ja förlåt. Nej, jag bara tänker att en central del i det här är ju förtroende. Alltså Försvarsmaktens kommunikation men också verksamhet baseras ju i mångt och mycket på att det finns ett förtroende mellan mig som medborgare och att Försvarsmakten löser ut sin uppgift. Min säkerhet vilar ju på er förmåga att liksom kunna säkra våra gränser och till synes och sist min säkerhet. Och då tänker jag att vi har ju kommit ifrån en period med ett enveckas försvar och en försvarsmakt som i mångt och mycket har beskrivits som någonting som man nästan måste starta om, och ett totalförsvar som bygger från blanka papper. Och samtidigt så är vi i en tid där vi måste som samhället bygga förtroende för våra centrala myndigheter. Polisen i sitt arbete, Försvarsmakten i sitt arbete. Och det här blir ju en naturlig del i det som är liksom kärnan i det psykologiska försvaret. Hur vi liksom, vilket förtroende har vi för staten, för politiker, för myndigheter. Hur resonerar ni kring förtroendefrågan i relation till vad politiken beskriver och ger för resurser och vad Försvarsmakten själv beskriver både som hot och vilka resurser man också efterfrågar? Ja, trovärdigheten som heter de så här, fyra strategiska tena som ÖB har använt sig av i de strategiska effekterna vi uppnår är viktigt. Men man får ju liksom sätta in det här i kontexten av vilket tidsperspektiv vi pratar om. Och det är lite också det som Försvarsmakten vill kommunicera. Att vi är ju i här och nu perspektivet. Vi måste på ett trovärdigt sätt utnyttja de resurser som vi har fått. Utnyttja alla resurser vi har i Försvarsmakten. Vår personal, vår materiel som finns tillgänglig här och nu. Och göra allt vi kan för att den ska bli så effektivt utnyttjad som möjligt. Och utifrån det så bygger man trovärdighet att här gör Försvarsmakten allt i sin, oavsett vilken volym vi har, oavsett var vi har hamnat, oavsett vad historien säger och vad vi var då. Jag menar, det var ju inte så länge sedan vi pratade om ett existentiellt hot till att vi skulle ha ett försvar överhuvudtaget. Det är inte så länge sedan. Nu är vi i ett annat läge. Och det gäller ju också för oss att visa att nu gör vi allt vi kan i våra makt att få ett försvarsbeslut genomfört. Och få en ökad operativ effekt. Det är här och nu perspektivet fram till 2020. Samtidigt så måste vi också trovärdigt beskriva att om vi inte investerar nu eller börjar så att säga, fatta beslut som leder in i nästa försvarsbeslutsperiod så kommer det bli ytterligare en ökad risktagning. Deltat mellan vår förmåga och till exempel den ryska förmågan kommer öka då ytterligare. Och då ökar vi en risk för Sverige, inte Försvarsmakten, Sverige. Och i och med det måste vi också ha ett tredje tidsperspektiv. Och det är att bortom 2030 så kommer vi behöva bygga en försvarsmakt som då... Så då besluten måste så här, bära igenom alla de här tre tidsperspektiven. Och det är en jättesvår utmaning att hålla de här tidsperspektiven isär. Och att också kommunicera dem så att det så här, blir... Nu kan man ju inte styra allt egentligen vad man vill och media skriver ju och sätter på löpsedlarna det de vill så att säga, tycker det här ger nyheter. Men det är utmaningen. Om man inte, risken om man inte gör så att vi omhändertar resurser för kortsiktigt så kommer de i risken att de blir irrelevanta om ett par år. Och då står vi med en förmåga som absolut inte var längre efterfråga, eller den är inte tillgänglig överhuvudtaget. Utan det gäller att få den balansen rätt. Men med det sagt så är situationen så i och med att den osäkerheten och den försämrade omvärldsläget, det har vi här och nu. Så vi sitter då i ett relativt utsatt läge att vi måste hantera det. Och då gäller det att samarbeta så mycket man kan över så här myndighetsgränser. Det är ett väldigt bra läge vill jag påstå nu när man tittar på den politiska nivån, att man har en bred samsyn, att man har kvitterat
omvärldsläget. Det är ju väldigt få som argumenterar emot den delen, eller ifrågasätter det. Mm. Så på den delen har vi kommit till ett läge. Nu gäller det egentligen att komma till huret, men också att hantera förväntan. För att förväntan där ute finns ju att ja, men totalförsvaret är väl klart nästa år. Förmågan har ni väl levererat, nu är det redan 2017. Och det är ju också en utmaning för trovärdigheten att förklara att det tar tid att bygga förmåga. Fabriken och produktionen som ska göra detta kanske också måste byggas och hanteras. Men samtidigt att vi kanske inte kan vila på lagarna och göra precis som vi gjorde förr när vi får resurser. Så det finns ett antal faktorer här och där vi är. Men jag tycker ändå i grunden så är det en väldigt positiv kraft just nu. För att det är en kraft som ska gå framåt mot att bygga förmåga. Att de facto Försvarsmakten är en viktigt säkerhetspolitiskt verktyg för landet Sverige. Bland andra delar. Och vi har ju så att säga en helt annan uppmärksamhet på när vi kommunicerar, och intresset för Försvarsmakten går ju inte att så här beklaga sig över. Man skriver att vi har fått debatten kanske dit vi alla, ja, som jag tycker Sverige förtjänar att ha en debatt runt försvar och säkerhetspolitiska frågor. Men skulle man kunna säga att de här Försvarsmakten har också under de senaste åren varit till stor del under utredning? Man har utrett personalförsörjningssystem, nu återgår man till en totalförsvarsplikt och den sätts igång med full kraft i princip här redan under nästkommande år. Materialutredningen har varit en stor utredning som också har visat på stora utmaningar men också vägen framåt till del inom det området. Internationella samarbeten har ju varit också en som har liksom belyst behovet av att verkligen kunna operationalisera värdlandsstöd och samarbeten och så vidare. Är det här, betyder det här att liksom fabriken finns nu? Betyder det att man har den produktionskedja som behövs för att skapa den operativa förmågan? Eller finns det behov av ytterligare stora genomlysningar av Försvarsmaktens verksamhet? Det betyder absolut inte att allting finns på plats. Först och främst så är utredningarna politikens sätt att de facto hantera en utmaning eller ett problem. Att genomlysa en myndighets till exempel utmaningar framöver. Så det är någonting vi har att förhålla oss till. Det är ingenting som jag på något sätt värderar. Och där får ju Försvarsmakten ta del av, som vi har experter med utredningar med mera. Det utredningarna sen ska leda till är ju beslut. Och i besluten kopplat till att man vill resurssätta det man kommer fram till. Så det är ju liksom, om man nu tittar på hur vi ser på det. Nu pågår det ju ett antal utredningar samtidigt. Försvarsmakten är ju ibland även ganska duktiga på att själva tillsätta egna utredningar. För där vi ser att vi behöver utveckla organisationen. Och det kan man ju diskutera om vi mäktar med att omhänderta alla de här utredningarna samtidigt och koordinera dem. Det är ju en utmaning i sig självt. Jag tycker väl så här att man måste ju läsa egentligen vad utredningen innebär, vad syftet är med vad den har kommit fram till. Och sen också, vi utreder en hel del av våra medel som är viktiga för att vi ska kunna. Det är väldigt lite utredningar som handlar om vilken målsättning man ska ha. Vilken förmågekoncept är det, vad är vi ska säga, vart leder det här till? Utan nu utreder vi personalförsörjningen, extremt viktig som en del av ett medel att få en sån förmåga. Men vad ska vi använda den till? Vilken organisation är det vi ska iståndsätta? Där finns det ju en del kvar att göra och att så här, utveckla till nästa steg. Det är oerhört positivt att vi har fått en hybridmotor, om jag får uttrycka mig så. Sen är ju nästa steg att faktiskt fatta beslut om vilken volym är vi pratar om nu. Vad är det för organisation vi ska använda den till? Så det är den biten. Materielutredningen har ju så att säga, är ju ett, jag vill påstå från Försvarsmakten, välkomnar ju att hantera den så att säga materielskulden som vi har skjutit framför oss under många år. Och där är ju också givetvis en nära koordinering mellan Försvarsmaktens experter som sitter med där, utredaren, och givetvis det som jag även hanterar, perspektivstudien, som måste, det här måste ju så att säga vara synkroniserat. Så jag tycker inte att man ska, ja. Nej, för jag tänker att när, för det här ska ju på något sätt mynna ut i operativ effekt.
Och den operativa effekten ska på något sätt definieras i vad vi helt enkelt ska klara av. Mm. Eller vad ni helt enkelt ska klara av. Och då tänker jag att om man då lyfter blicken mot den operativa förmågan. Man pratar tröskeleffekt. Mm. Vad är det vi idag dimensionerar vår operativa förmåga mot? Förut kan jag tänka mig att man kommer från ett tydligt invasionsförsvar. Då pratar man ju fullskalig konflikt. Nu pratar vi nya typer av konflikter in i gråskala. Vad är det Försvarsmakten ska klara av? Tröskeleffekt, det är ju ganska tydligt vad vi ska klara av inom ramen på det här försvarsbeslutet. Mm. Och Försvarsmaktens uppgifter vill jag också säga är tydligt definierade. Mm. Sen är det ju också definitionen av att försvara hela Sverige. Vad innebär det då? Utifrån att försvara Sveriges så här, vitala intressen eller att, så att, säga, att se till att Sverige fungerar som en existerande stat utifrån de medel vi har. Och det är ju en del av vår uppgift. Nu är det som jag i här och nu perspektivet så tycker jag det är väldigt tydligt på att vi har en väldigt stort fokus på att skapa operativ effekt med det vi har. Tröskeleffekten kan ju vara i dels viljan att vilja försvara sig. Tröskeleffekten kan ju också vara att bygga ett robust samhälle. Mm. Att Sverige vill försvara sig. Det handlar ju lite om försvarsviljan. Mm. Och försvarsvilja och folkets vilja är inte bara försvarsmaktens problem. Mm. Ibland kan man ju få intrycket av att det är försvarsmakten som ska skapa trovärdigheten och försvarsviljan. Det vill jag påstå är inte myndighetens fulla ansvar. Mm. Vi har en del i det. Så det är den biten. Så det är också en del av tröskeleffekt. Tröskeleffekt kan också vara att man genomför handlingar där man visar att svensk suveränitet och territoriell integritet är viktigt för oss. Och att vi markerar det genom att vi har förband på Gotland. Vi övar i och kring Gotland. Vi har stora försvarsmaktsövningar. Vi övar tillsammans med andra. Internationella samarbeten till exempel är också en del av tröskeleffekten. Så det är en bred del för att skapa tröskeleffekt. Sen får man inte, sen kan man ju då komma till vad är tröskeleffekt och vad är avskräckning. Mm. Och den diskussionen kan jag prata om länge. Mm. Jag ser att tröskeleffekten är ju också för oss också att visa för en eventuellt angripare att Sverige kommer att försvara sig. Mm. Sverige kommer att fortsätta in i det sista till att uppsätta mot dem. Vi kommer att så länge det går själva så att säga försöka gå till vår militärstrategiska doktrin. Mm. Så det handlar egentligen också om att skapa en uthållighet också. Mm. Så det är ett väldigt vitt begrepp. Jag vill påstå att vi har inte definierat tröskeleffekt med ett par meningar utan tröskeleffekt innebär ett antal olika aktiviteter. Jag skulle vilja påstå att strategisk kommunikation med vad man gör och vad man har för åtgärder i införandet av plikten igen är också en form av tröskeleffekt som visar att Sverige reagerar på ett försämrat omvärldsläge och vi vidtar de här åtgärderna. Sen är det ju inte bara att man ska vinna i kommunikationsspåret eller informationsbiten. Det måste ju också hända saker som är rent så att säga, militära förmågemässigt också. Mm. Och där har vi en resa kvar att gå. Mm. Men om man tänker att när jag hör dig prata nu så säger du å ena sidan vi pratar robust samhälle, förtroendeskapande åtgärder, förankringsfrågor, försvarsvilja och så vidare. Och det är ju naturligtvis ett del i det här. Men hur förhåller sig Försvarsmakten till den här differentierade hotbilden där den militära kapaciteten kommer bara utgöra en del av försvaret utav landet? Mm. Hur anpassar ni er förmåga till det? En del att anpassa sig till förmågan med påstå, det är det totalförsvarsplaneringsarbetet vi genomför. Och det gör vi ju tillsammans med MSB. Så då sitter ju två myndigheter och då får man ju en väldigt nära samarbete med att diskutera. Och MSB har ju så att säga det mer krisfokuset för sina ögon. Försvarsmakten är väpnade angreppet är dimensionerande för vår utveckling. Men någonstans måste vi ju mötas på vägen. Och där handlar det också om att i det arbetet utbyta tankar och idéer om när man nu är då i krisscenariot i den så kallade gråzonen så har Försvarsmakten ett antal verktyg. Vi kan höja beredskapen, det blir vissa åtgärder. Titta på lagstiftningarna som man har också. Men
till syvende och sist så finns ju då en tydlig målbild för 2020 som han har pekat ut då. Nu är vi ju också där i en grundsynsnivån. Så vi har levererat en grundsyn och sen ska vi gå till nästa steg nu i sommar att leverera vilka krav ställer Försvarsmakten på att få stöd från så att säga, det civila samhället. Det civila försvaret håller på att byggas upp med den här målbilden. Men samtidigt så har det ju ännu inte resurssats. Det kommer ju som en del av de 500 miljonerna så är det ju, jag tror det är 75 miljoner som går då till totalförsvarsdelen. Det är ju väldigt positivt att man redan nu då visar det. Men det är så att säga, en lång resa kvar. Vad vi kommer att vara då 2020 när de bitarna. Men i det sammanhanget så blir det, vill jag påstå, en väldigt bra dialog. Och även Försvarsmakten definierar sin roll i det här arbetet och i totalförsvarsdelarna. I den regionala kontexten är det också en del att när man ska samverka med andra myndigheter, när vi nu har med militärregionernas roll, hur man ska samverka med gemensamma lägesbilder, kommunikation, så att vi kan så att säga agera utifrån förhoppningsvis ett läge som vi kan dela med oss av. Det är också en omedelbar åtgärd som vi har att göra nu i innevarande period. Det får man ju också. Vi måste ju vara helt ärliga mot oss själva att förstå att vi bygger ju totalförsvaret från egentligen nästan ett blankt papper. Men mycket av det som vi har haft finns inte längre. Men vi bygger också totalförsvaret från nya förutsättningar på hur samhället fungerar också. Så mycket av det som användes under kalla kriget är till del användbart, en del är det inte. Det finns lagstiftning kvar som har reglerat totalförsvaret. Om man tittar på lagarna som finns så visar det också på bredden av totalförsvaret. Men lagarna är skrivna 70-80-tal. Och då är de lagarna tillämpbara idag? Det måste också ses över. Så det är ett väldigt grannlaga arbete vi står. Men i det arbetet är Försvarsmakten i allra högsta grad en aktör och är med. Och där får vi också då ingångsvärden för våran vidare planering. Hur ska vi förhålla oss till det här? Men hela det arbetet utgår ju från den här tydliga mellanstatliga antagonistiska mellanstatliga konflikten helt enkelt. Men om vi nu ponerar att vi lyfter blicken efter 2020, då kommer det ju bli ännu, om nu den trendspaningen stämmer, att konflikterna kommer att gå mer mot gråskalekonflikter än mer, även i vårat närområde. Då kommer vi ju stå inför en utmaning att den här binära förhållningssättet till vad som är fred och vad som är krig kommer vi behöva åtminstone förhålla oss till på något sätt. Är lagstiftningsutrymmet idag när det är så binärt och Försvarsmakten som huvudsakligt verkar i skalan krig, höjd, beredskap, är det här ett problem för Försvarsmakten eller för svensk säkerhet, eller är det så det ska vara framöver också? Jag tycker inte att man ska ställa de två mot varandra som du gör lite grann. Att i framtiden kommer det vara ett gråskaligt hybridkrig. Utan det är olika kanske skeden i en konflikt, eller om det nu är ett skede, eller olika verktyg man har. Hybrid och gråskalan är ju inget nytt påfund. Att man från andra angripare eller från andra nationer har försökt påverka på olika sätt informationsoperationer, den typen har ju pågått länge. Utan det handlar egentligen om man utgår från Rysslands förmåga att kunna göra det på ett mer systematiskt sätt även så att säga, nu och med de sociala, alltså med de verktygen som finns idag. Sociala medier är ju ett av dem, men det är lätt att handla det. Man får vara försiktig med att Krim och det som skedde med små och gröna män var ett scenario utifrån de förutsättningarna som rådde på marken där. Vilket gjorde att man utnyttjade det på ett väldigt effektivt sätt, om man får uttrycka sig. Att det kommer tillämpas i vårt närområde kan ju finnas en risk för det, men kommer man göra det på det viset? Eller hur kommer man göra? Att vi kommer att se påverkansoperationer, att vi är utsatta på påverkan, det är vi ju redan idag och det måste vi ha förmåga till. Försvarsmaktens roll återstår ju att definiera och det arbetar vi med. Det finns en tydlig uppgift för vad vi behöver i första hand skydda våra egna system för att kunna så att säga, genomföra det vi ska vara bra på. Väpnat angrepp, så att säga, militära.
att vi kommer att se alltså krig, kris och de här delarna, kommer vi, har vi sett en krigsförklaring utnämnas sen, alltså har det varit en officiell krigsförklaring i någon av konflikterna sedan andra världskriget? Jag vet inte om ett annat land egentligen har förklarat officiellt krig, eller är det att man egentligen själv som stat måste inse att det här är ett väpnat angrepp? Och där finns en hel del kvar att göra. Cyberangrepp till exempel, när är det så definierat som ett väpnat angrepp? Juristerna håller på att diskutera det, ja, medan vi sitter här idag, och det kommer ju vara viktigt för oss också för att kunna hantera det. Samma som jag också ser framöver, det är ju också att när vi bygger upp våran cyberförmåga, är att också kunna ha en egen offensiv cyberförmåga. Och de så att säga, insatsreglerna som gäller för det är ju också intressanta spörsmål som måste så att säga, hanteras, regleras och inte minst kopplat till lagstiftning för hur det ska kontrolleras. Så det är många bitar, men jag tycker inte att det är utan man, jag vill vara så tråkig att man behöver båda delarna. För till syvende och sist så är det militär förmåga på marken som ändrar så att säga de strategiska bilden eller så här, fakta på marken blir ett fait accompli. Fakta på marken visar att Krim är ett det har hänt. Krim är nu utropad som en del av Ryssland. Vi accepterar inte det, men det har man gjort på grund av att man nu har så att säga, förstärkt det med militära medel sen. Två delar, två republiker eller så att säga, två vad de kallar det för, två delar av Ukraina har ju också utropats som någon typ av republik då, eller vad man ska uttrycka det. Det är ju också på grund av att det är militära maktmedel som de facto har kommit dit, kopplat till informationsoperationer och kopplat till det. Så det är väl, tycker jag, bra exempel att det är både och. Ser du i framtiden att Försvarsmaktens kostym kommer förändras i karaktären från det militära till en mera differentierad också förmågebredd i Försvarsmakten? Eller kommer det vara liksom, Försvarsmaktens uppgift kommer även i perspektivet 2040 vara den militära komponenten, och sen så är det andra myndigheter som gör åtaganden för att skapa säkerhet? Återigen, det kommer vara både och. Jag ser att bortom 2030 så ser jag att vi kommer ha en armé, en marin och ett flygvapen. Sen i frågan, kommer vi ha en cyberförsvarsgren, eller kommer vi ha en rymdförsvarsgren, eller hur ska vi hantera den arenan? Den utvecklingen är ju så att säga, har ju påbörjats utifrån vilken förmåga vi väljer att vi ska som Försvarsmakten ska stå för. Sen så är det ju också väldigt intressant att se framöver på hur den civil-militära samarbetet ska ske i en del av de här förmågorna. Där civila myndigheter har förmågor också, där Försvarsmakten redan nu samarbetar i de här domänerna, så är ju redan ett gott samarbete mellan till exempel Försvarsmakten, FRA, Säpo med mera. Och det är någonting som är utveckling. Jag ser framför mig att bortom, alltså i det här framtidsperspektivet, så kanske det kommer vara mer formaliserade samarbeten där man har så att säga länkat ihop där. Kanske någon gång i framtiden kan man se att man har även en civil-militär ledningscentral gemensamt. Även på, så att säga, på en högre skala. Så som det ser ut så är det lite där vi rör oss åt. Man behöver kunna så att säga samordna samhällets alla resurser på ett effektivare sätt. Och det tror jag är en stor utmaning, inte minst för vår demokrati. Liksom att för mycket bygger ju på de värderingar vi står för. Att myndigheterna har ju haft en viss autonomitet. Att ha en så att säga, central kontroll av alla samhällsfunktioner är ju liksom, det utmanar ju lite delen av just den. Så, våra egna så att säga, checks and balances, som jag får uttrycka mig så. Att det finns ändå en tjusning i demokratin, så att makten är fördelad på så vis. Och om man nu samlar det, och det är ju någonting som man kanske utmanar lite de här frågorna, men utifrån ett rent militärt bedömande, förmågeperspektiv, så finns ju det där, att det krävs ju den någon typ av
ytterligare mer effektivare samordning. Och det vill jag påstå att vi redan har identifierat. Men sen är frågan, hur långt kan vi gå? Och i termer av tröskelbegreppet 2040, tänker jag då behöver vara ett perspektiv som är ett perspektiv som beaktar mycket bredare hotbild än vad vi kanske idag använder tröskelbegreppet till. Ja, det skulle jag, det håller jag definitivt med om, och inte minst att öka samhällets egen robusthet. Det är en väsentligt viktig del. Och ju mer vi digitaliserar delar av våra så att säga, vitala system, man bara tittar på ekonomiska flöden, just-in-time-principer, och det har ju gjorts under en period där vi inte såg något hot mot det egentligen. Ja, till exempel ja, terroristhot kanske att man skulle ha, men att det skulle ske på, från en, i en mellanstatlig konflikt, att en annan stat då börjar så att säga, gå in och försöka påverka våra så att säga, flöden på det viset. Det kanske har varit funnits i tankar, men att det faktiskt sker, att det är definitivt. Och det tror jag definitivt vi måste komma att se, och att man också kommer att hantera på något sätt. Och det är mycket av det som också kommer inom ramen för att i totalförsvarets kommande uppbyggnad, och där vi i Försvarsmakten givetvis har en roll att spela. Jag noterar att klockan har passerat 30 minuter. Men med det sagt så hade vi kunnat hålla på mycket längre. Ja. Ni som sitter här har förmånen att få ställa lite frågor efter att vi har sagt hej då till internets. Så att jag tänkte bara att vi för er som följer det här på nätet, tackar för att ni har följt det, men framförallt naturligtvis stort tack för att du ville komma hit idag. Tack så mycket. Tack.